Sorry. Ooh. Vi kommer från kulturskolan idag och vi har bytt namn fram och tillbaka lite. Och vi har bestämt oss för Thrash Dolls. Vi ska spela två låtar här idag. Vi fick ändra låtlistan lite för, ja, vissa skäl. Så vi ska börja med en Black Sabbath-låt. Så, ja, kör!